Ja, kip. Boom. Mutti! Ja, jag har inte tagit upp det. Ja. Men jag var rädd för det. Du mullade till Caracas. Ja, eller i alla fall antingen Caracas eller typ en Revoker eller något sånt. Och det är därför matchen är omöjlig. Ja, tja. Aj. Go. Ja, där kommer han. Stora stiga. Ja, jag kan inte ens dra en gång för jag död. Det är så jävla illa så det är helt sjukt. Ja. Ja. Funny match. Det är så roligt.